Har du, har du en annan ställning på violen här? Nej. Det har alltid varit så. Hade skinnande sådana fantastiska drillar och dubbelrepp och oktavfjol och så, men nu är ju skinnande så rätt gammal. Ja, fingrarna har gått till lite stel. Ja, men det går kanske att spela ändå. Ja. Ja, jag ska försöka spela en polska som jag lärt mig efter, som heter Jesper. Ja, det är det en gammal låt då? Ja, det låter bra, för skinnande så har vi spelat på de högtidliga tingsavslutningarna i flera år. Men det var länge sedan nu, det var långa sedan. Ja, så var det. Ja. Men ska skinnande spela den där polska nu då, så får vi se. Ja, jag ska just det spela. Ja. Jag går och sätter mig och lyssnar då. Lycka till nu. Jag vill säga att du behöver inte vara nervös. Jag har hört dig. Jag tycker att du är fantastisk. Ja, men du ska åka på uppstarten igen. Vad tänker du spela då? Jag kan spela en gammal
kommer bra marscher till Dampberg. I försyrelse för så får du köra då. Ja. Ja. Lämna den där Jönsson nu, Cecilia, så går vi och pratar med Anders. Ja, gärna! Jag är jätteglad att ni kom hit. Precis så här hade jag...